Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Ja, nu pojkar, nu är det en härlig kväll vi sitter här igen. Och det är en lördagkväll vi sitter och myser vid ensamma gubbar. Eller du är väl gift, Daniel, va? Nej, jag är inte gift, men jag har varit med samma flickvän i 20 år tror jag. Ja, men vad gör hon när du sitter här? Ja, hoppas Är hon ute på håller krogen? alla mina barn som jag har så att de sköter om dem. Jag vet inte fasiken vad de gör när jag sitter här. Nej, okej. Jag har ju redan gjort en podd innan det här så att Ja, det är en lång kväll. Ja, det blir många timmar du har suttit. Ja, det är en skön lördagkväll ensam med Och det finaste, Daniel, Kiss-kamrater. och det finaste, Daniel, det är ju att allt det här är frivilligt. Vi har inte ens tvingat dig. Du kom själv. Jag är alltid öppen för att prata hårdrock och Kiss framförallt. Ja. Det är ju jätteroligt. Tycker inte ni det? Det är en härlig känsla. Jo, liksom, när... det är lite roligt. Det är som att jag transporteras som jag känner mig som Ace Frehley. Jag liksom beamas upp och så kommer jag och landa i Marcos och Bernts vardagsrum och så kan jag sitta och prata med dem. Det är ju ganska långt emellan egentligen. Det är ju fan 80-90 mil eller någonting. Men det går ju instant så här. Mig och Bernt också. Du vet, Bernt bor i en avkrok. Ja. Så nu bor han i en liten by som heter Nynäshamn där. Ja. Men jag har hört att Marco bor ju liksom mitt i förorten. Det är alltså sånt här... Bland bomber och pistolhot. Ja, det har och allt möjligt. Så att det här händer det saker. Ja. Och då är det bra att vara med. Vad kostar ett pistolhot nu för tiden i dina hemtrakter? Det vet jag inte. Jag har inte haft behov för det. När man hotar någon så gör jag det oftast själv. Så. Gratis eller tar du betalt? Nej, jag säger du ska inte jävlas med en finne. För då får du ångra dig resten av livet. Och det brukar funka. Men nu ska vi inte prata om våra sociala färdigheter. För de är lika med mig. Så jag får båda allihop oss. Men vi ska ju prata om album. Och jag varit inspirerad här när vi gjorde den här trevliga videon om Ace senaste album när vi gick igenom den. Och jag tyckte det var roligt. Alltihop. Ja. Det där är inte Ace senaste album. Nej, det är inte det senaste. Men det är den vi ska prata om. Ja, det är den låten. Kolla vad fina de är här. De har uniformer, det är som dansbandsmusiker det här. Ja, det är fint. Men nu står vi klart här vad vi har att säga. Och jag tyckte det var väldigt roligt och vi hade så roliga åsikter om allting där. Bernt var alldeles euforisk och sen hade vi ju Daniel som hade 3 hits och jag var någonstans där i mitt emellan. Och vad har ni kommit fram till i det albumet nu när ni har lyssnat? Har ni kommit tillbaka till det och lyssnat på något mer? Ace senaste. Ja, men Ace platta, den nya, det står jag för det som jag sa på vår senaste podd. Men pojkar, ni har förstört någonting för mig. Ni har förstört mitt 80-tal på riktigt. Ja, men vi har inte kommit till ditt förstörda 80-tal här nu ännu. Jag ville bara höra, har du lyssnat på skivan igen då? Ace senaste? Ja, absolut. Nej, men jag står för vad jag sa sist, att den är bra. Det är en fin. Nej, just det, vi sätter inget till förlåt. Stryk det här. Har några låtar... Det var en god känsla på den skivan, tycker jag. Okej, vad bra. Har några låtar vuxit mer för dig, Daniel, än de 3 du hade? Nej, alltså jag tror jag har fastnat för de här 3. Cherry Medicine, första singeln och så den här Fighting for Life. Som jag hoppas han kunde göra någonting mer med. Det är ju det jag hoppas på, att han kunde göra. Jag tycker videon har varit ganska kul, så att jag hoppas verkligen att han kan göra en video på Fighting for Life. För att vad jag ser när man lyssnar på andra poddar och sånt där, så verkar det vara en låt som många Kiss-fans uppskattar. Så att jag tycker han kunde göra något mer med den. Ja, fast den lyssnade jag nog sönder nog för mycket i början där. Okej. Ja, så att då har det här Cherry Medicine blivit en mer roligare låt faktiskt från den plattan. Och sen den här balladen Back to my arms, eller vad han sjunger. Ja, den där 80-tals demon. Ja, den har också, och den snurrade någonstans som jag skulle använda den som en tematitel på det här.
Back to my arms again. Men jag hittade ju den här Hell or High Water. Den tyckte jag passade bättre. För det är Crazy Nights-låten? Eller? Ja, för det är där sinnesstämningen är på de här skivorna. När man går tillbaka. Och det är som Bernt säger här nu, att 80-talet är förstört här igen. För att när vi köpte den här skivan 87, då hade vi säkert en saknad. Vi längtade efter den, vi hade läst alltihopa, vi hade byggt upp någonting. Och bara han kom ut med en skiva så accepterade vi den. Och nu har det gått så lång tid efter den där skivan har kommit ut. Och nu när man lyssnar med andra öron och på ett helt annat sätt, och man är själv mognare. Så att då blir det kanske mer kritiskt. Ja, mognare är vi allihopa. Det är du med, Daniel. Försök inte komma undan här nu. Så att det blir intressant när vi ska diskutera det här. Bernt har påstått i alla fall att vi har förstört ditt 80-tal. Varför ser du det? Jag ville minnas att de här båda Frehley-plattorna eller Frehley Comets-skivorna var riktigt, riktigt bra. Det var fina omslag. Det lät bra från skivorna. Och jag minns dem som någonting väldigt, väldigt fint. Och speciellt så har jag ju som sagt omslagen i mitt huvud. Och omslagen i sin tur är omgjorda till någonting fint. Sen... Men då kan vi börja med en riktig fråga här. För nu blir jag lite upprörd här nu. När du sitter och säger att det är Frehley's Comet vi ska prata om. Ace Frehley, Frehley's Comet, den skivan. Ja. Som skulle ha hetat Frehley's Comet egentligen. Men skivbolaget vill ha med Ace Frehley. Det är därför den heter Ace Frehley. Jättekonstigt alltihopa det. Men det omslaget är ju inte snyggt. Vad är det som är snyggt med det omslaget? Kläck upp dem får du se. Det är en komet på ena. Och så är det jorden på andra. Vi pratar om första här idag. Ja, titta här nu. Ja, men vad är det som är så upphetsande med den där? Nej, men det är en komet för fasen. Och så är det en snygg logga längst ner. Det här är bra grejer. Och framförallt... men den ser solblekt och urblekt ut. Nej, men det är för att den är från 80-talet. Allting från 80-talet är solblekt. Så att den här som nu... ni som... Ja, men om den hade sett ut som Heavens on Fire då? Ja, men det är 83 Heavens on Fire. Alltså singeln. 84-singeln. Ja. Den har ju någon jävla boll som kommer flygande. Jo, ja, men det är ju mer en sån här, det är en sån här katastrofboll. Det är den här som är på väg mot jorden och förstör allt sammans. Så att jag vet inte fan om det är Heavens on Fire på den. Nej, men då hade han nog kunnat låna ut den designen till Ace Frehley istället, tycker jag. Men jag vet inte om det är Heavens on Fire med en jävla boll som kommer. För den är ju som så odramatisk, den här omslaget. Ja, det händer som att du tar en bild rakt upp på himlen själv med mobiltelefonen. Klick, det händer ingenting. Så att jag tycker också att du skulle kunna haft lite mer dramatik i bilden, som i Heavens on Fire singeln, att det händer, att det kommer någonting, att det är en rörelse. Tänk om de hade haft en Samsung-kamera, då hade de fått till att det hade blivit liv i kometen utan att de hade behövt göra någonting, för AI går ju in och förbättrar bilden. Är Samsung det man ska köra på alltså? Nej, för tar du en månbild med Samsung så förbättrar den automatiskt månen, hur månen än ser ut. Ja, det är väl den stora härvan. Men min Motorola då, går den att använda till något bra? Ja, de har ingen sån. Det är bara Samsung som har ett månfilter. Ja, just det. Att månen ser bra ut oavsett hur du tar den. Men Marco, du som är grafiker och allting, vad hade du för någonting i mitten på 80-talet? Det var väl knappt så du hade en dator. Och knappt så det fanns något grafiskt. Ja, men den ser inte bra ut i alla fall. Det är ju någon designer som har gjort den och då ska det finnas bättre idéer. Jag tycker den där är dålig. Okej, så att vi börjar med att vi sågar omslaget. Men det här är ju... Jag håller med, så jag tycker det är klent. Det är liksom, den säger du har ju en tanke, men det händer ju ingenting i bilden. Inget drama, ingenting som lockar köparen och köparen. Ja, det är typiskt där rymdidéer från Space Ace där de går lite väl långt. Ja, när det går lite väl långt ibland. Men det är sån här LTV, det är sån här som det tar tid innan det händer någonting. Så att när ni sitter och lyssnar på skivan och tittar på omslaget så får ni vara med om när älgarna rör sig så här.
Sakta. Det är väl så kanske det är tänkt. Man hade inte så bråttom på 80-talet, eller? Hade man det? Var inte Du det som här... grafiker, Marco, måste ju känna att vad slappa folk är och vad lite kraft de lägger Ja, i det är omslaget. mycket- Om du bara det är kollar, mycket slapp. det här visar jag nu upp, det här är min favoritskiva med Ace Frehley, förutom då Ja. från 78. Och det är ju Trouble Walker från 89, den är ju jättetråkig också. Ja, men den har ju en personlighet. Alltså. Ja, Man men ser ju att det är du har Ace. ett passfoto på Ace Frehley och sen tror att han ska hålla i någonting som liknar sån här Master of Puppets, att han styr sig själv, så har du 3 studdiga bilder på honom själv. Den är ganska dålig också egentligen. Den där hade han behövt till passmyndigheten. Ja, men den är bättre än Frehley's Comet. Men nu har vi dissat omslaget och Bernt har hyllat omslaget. Så att, Men när det man pratar där- om omslag, ja. kunde man inte ha lekt lite grann med Kiss-temat och gjort sig själv till en karaktär? Den här tributskivan som kom när man var som störst fan i mitten på 90 någon gång. Vad heter den här jäkeln? Spacewalking eller Spacewalk. men då glömmer du bort en sak här, för nu lyfter du fram Ace. Ja, Och bara tanken med det här... jaha, du tänker det här bandkonceptet. Det är en bandskiva. Mm. Det är Frehley's Comet och Ja, just syftet det. var att det skulle vara ett band. Sen att skivbolaget sen, när vi har läst på här nu, inte tyckte om att det skulle bara heta Frehley's Comet, för det var ingen som visste vem Frehley's Comet var. Nej. Konstigt, det borde de väl ha listat ut, att det hade väl alla räknat ut ändå vad det var för någonting. Men då var det bara tvungen att vara Ace Frehley's Comet. Men det här kan ju förklara en annan grej då. För att det som jag stör mig väldigt mycket på, det är att det är mer grupp än vad det är Ace Frehley. Kanske det är som så att de bara skulle heta The Comets. Ja, det var ju tanken var ju Frehley's Comet. Det var ju det som var tanken. Nej, men stryk ordet Frehley's helt och Aha, hållet. du tänker Ifall de så. hade hetat The Comets, då hade jag kunnat acceptera skivan på ett helt annat sätt. För då är det en group effort. Ja. Ja. Och det är det ju nu. Det är inte en Ace Frehley-skiva med bandet Frehley's Comets. Varken den här eller den andra Comets-skivan. Men som sagt, ska vi såga saker och ting i om vi börjar ordning, det här eller? då. Om Och vi börjar jag det här. berömma lite. Ja. Det här projektet började ju 84, för att han lämnade ju Kiss 82. Och Bernt hade ju hittat någon trevlig video om det här där han tyckte att han inte fick tillräckligt mycket cred för sin 78-skiva. Och därför lämnade han Kiss. Är det så, tycker du själv att det låter rimligt, den förklaringen? Jag tyckte historien låter rimlig i alla fall. Ja, kanske. Det vill säga att han fick inte tillräckligt med kreativt utrymme. Han mådde inte bra. Sen någonstans är det någon jävla bil som är inblandat som han har krockat med. Men som sagt, jag köper att inte må bra, och jag köper att inte få det kreativa utrymme som man önskar. Men det blir ju ett problem om man är i en grupp, så är det ju fortfarande 4 personer som styr den här gruppen. Och ifrån första början, när bandet var helt nytt, då var det väldigt lite Ace Frehley, men det lilla som fanns var väldigt, väldigt bra. Och sen då så säger ju Gene och Paul att vi försökte locka fram The Ace i Frehley. Och det tog ju flera skivor, inte förrän Shock Me-låten som det liksom hände någonting. Men då har han ju varit, vad ska man säga, uppdämd utav kreativitetslusta, men kanske inte har förstått eller velat, eller vad man nu ska säga, kunna komma fram. Men när han väl kom fram så kom han på, shit, det här var kul. Jag vet inte hur många av de här intervjuerna jag har sett som han har gjort nu i samband med släppet av sin nya platta, men han kommenterar den här första skivan ibland, och då säger han så här att jag ville ha ett band, jag vill inte vara ledare, utan jag ville skapa den här känslan som jag hade när vi började med Kiss, där alla var lika delaktiga. Och det var väl det han försökte göra, men i och med att han var så mycket mer framgångsrik än de övriga musikerna, så blev det ju så att skivbolaget styrde upp honom som en typ av ledare, men han är ju ingen ledare. Han ska inte hålla i och bestämma, utan han är ju mer, jag går in och gör mina solon, sköt ni resten. Så jag tror han gillar ganska mycket den här
killen från Trickster som gjorde senaste skivan som man kunde luta sig väldigt mycket mot och kanske göra de bitarna han var intresserad om. Men han lät Trickster-killen göra grovjobbet, för han säger ju ofta att jag är liksom lat. Jag är inte så mycket för att göra det jobbet. Och allting som är liksom utanför att spela live och lägga gitarrsolon på skivor, det tycker jag inte är så roligt. Utan det kan väl andra göra, kan andra göra inte. Så han var inte så intresserad av att göra allt det andra. Han ville ju bara gå in och spela. Så han är ju som en riktig rocker. Han är ju inte en som vill sitta och lägga ut liksom långa haranger i en intervju som Paul och Gene kanske. Nej, för jag tror du har rätt, Daniel. Jag tror du har rätt helt och hållet. Men G säger ju det att han är ju lat i grunden. Det är Ace nöt. Det är hans akilleshäl att han är fruktansvärt lat. Och det är väl det man kan väl säga om han bildar det här bandet 84 tillsammans då med Richie Scarlett som var med då, John Egan, Arthur Stead på keyboard, jag vet inte vem det är, och Anton Fig på trummor. Det vet alla. Ingen som vet vem keyboardisten är i något band. Nej, så att det är någon okänd för mig i alla fall. Men Anton Fig på trummor som Daniel gillar. Ja. Och det var stommen som höll på där 84 och spelade. Men sen hände det ju det att Richie Scarlett lämnade alltihop på 85 för han skulle satsa på sin stora solokarriär. Som väntade på att han hade kommit på att han kanske ska inte härma någon annan känd rockartist. Han ska göra en solokarriär med att härma en annan känd rockartist. Och basera det på det. Jag säger inga namn, men det får ni själva alla gissa. Och han kan vara bra, men det är oftast lite för flummigt tycker jag hela grejen. Ja. Så att det var det de gjorde och det är fortfarande 85 och det som är roligt är att den här skivan kommer ju ut 87. Mm. Så han flummar ju med olika projekt och skriver de här låtarna och håller på där ända fram till 87 när han får gå kontrakt. Mm. Det vi inte får glömma bort i det här, det är en liten ja, vad är det då? Viktig detalj. Och det var ju att han hade 85 tecknat skivkontrakt med Bronze. Ett brittiskt bolag som gick i konken. Så att där... Och det som... Vad ska man säga? Det som det fanns 85, det var till spolierat i och med att Bronze konkade. Och sen kan jag tänka mig, gissa lite, att kanske inte någon ville ta emot Ace Frehley. Och därför så tog det den tid som det tog innan Megaforce tog sig an. Ja, som sen ligger under Atlantic. Den officiella utsagan är ju att han var så nedknarkad och hade sådana problem med sprit så att ingen ville ta i honom med tång. Mm. Men sen brukar jag fundera, var inte så med alla band på mitten av 80-talet? Alla söp och knarka. Så jag vet inte. Sen var ju Kiss lite sådär... en före detta medlem av Kiss var väl inte jätteattraktivt på marknaden just då. Men just det här att han söp och men vadå? Det gjorde ju alla. Mm. Jo. Men det kanske var hans senaste tid med Kiss var ju inte så här positiv. Och sen när de ändå gjorde en skiva som vart uppmärksam, då var han inte inblandad ett dugg i den. Creatures of the Night. Han var ju med på bild, men han var ju inte inblandad i den överhuvudtaget. Nej, ingenting. Men vi går in till de här, för att han var ju kreativ där 84-85. Ja. Och då gjorde han ju de flesta låtar till den här skivan, gjorde han då, som demos. Och Daniel hade fått en väldigt lång lista utav Julian Gill på alla demosar. Men det var ju inte alla demosar som kom med. Det var ju de demosar som jag har fått nos på här som kom med på skivan. Då var det Breakout, Into the Night, We Got Your Rock, Love Me Right, Dolls, Stranger in a Strange Land. De kom med på skivan. Hur många demosar har du till sen då? 20 stycken har jag. Men då är det någon från soloalbumet. Ja, jag kan skicka den här. Han har lagt upp dem på YouTube så de ligger där på en dold länk. Men då är de med All for Nothing. Det är från hans 78 soloalbum. Och liksom en variant på Dark Light från The Elder. Nu vet den där Don't Run. Men sen duggar det ju tätt liksom. Audio-videon, den är inte så dum tycker jag. Men det är lite lustigt. Den som jag tycker är bästa demon, den sjunger inte Ace, jag tror att det var Richie Scarlett som sjöng den.
Men det är ju en låt som de har lånat från Vinnie Vincent. Så Vinnie Vincent är inblandad här också. Han var ju även inblandad i Peter Criss soloskivor. Jag vet att Peter Criss tog någon låt från honom också. Men då har de ju gjort en demoversion av Back on the Streets, om jag kommer ihåg den. Ja. Ja, det skulle varit en singel har jag för. Den finns det mycket att berätta om också. Herregud. Eller var det bara Into the Night som var singel? Det står på... Nej, Rock Soldiers finns som en singel. Finns i alla fall som en video. Och finns den som video borde den ju finnas som en singel från den här tiden. Ja. För här står det bara att det är bara Into the Night som är singel. Från den skivan. Men, ja. Och så står det att Rock Soldiers ska vara baksidan. Här. Men vad är B-sidan på den där då? De är ju lite roliga måste jag säga. Det är två låtar som B-sida på 12an som jag har. Ja. Och det är Fractured 2 och Breakout. Ja, men då borde ju Rock Soldiers vara en singel. Mm. Ja. Det borde det vara i så. Vi tror det. Det ska vara det första singeln tycker jag. Men. Ja, men det var Into the Night och Rock Soldiers. Jo, men det var ju det. Nu ser jag att det är rätt. Det var bara min papper som har kladdat ihop så här. Så. Det är en 1 och en 2. 2 singlar. Så att de släpptes 87 båda två då. Men vilka var först utav då? Var det inte Rock Soldiers som var först? Nej, det var den där covern som de släppte Var det Into först. the Night som var först? Ja, och jag tycker det var ett lite problematiskt. Jag menar, han har varit borta så länge från strålkastarljuset. Var det inte läge nu att lansera hela sin nya karriär med en egen låt som han har skrivit själv och som handlade om honom själv, som var en biografisk låt. Ja. Han hade ju den perfekta låten, Rock Soldiers. Men då valde han ändå att gå med en cover. Och jag misstänker att det har någonting att göra med succén av New York Groove som han hade 78, som också var en cover, va? Ja, det kan du. Jag kör samma koncept som tidigare, att jag släpper den här covern. Men det var ju ingen som lyssnade på den där nya. Nej, jag kommer inte ihåg att såg ni Rock Soldiers var en så solid låt. Jag tyckte han skulle lansera den stenhårt. Rock Soldiers kommer jag ihåg att den såg jag på vanlig tv. En bra De visade den. Ja. Men jag har aldrig sett Into the Night har jag aldrig sett. Om vi inte nu tar, då när det begav sig. Ja, om vi nu tar Into the Night, så har ju, för ni drog ju upp en parallell här, nämligen New York Groove. Båda är skrivna av Russ Ballard. Och sen så råkar det vara så att Ballard själv, nu tar Ballard fram sin skivsamling här. Härligt. Ja. Så råkar den vara med på den här skivan, som är från 1984. Där heter den In the Night istället för Into the Night. Mm. Downtown street.
Jag skulle säga att Into the Night, den påminner väldigt mycket om en film som handlade om Los Angeles, där Jeff Goldblum var med och Michelle Pfeiffer. Jag vet att den inte var med där, men den kunde ha varit med där, för den har samma känsla. För Into the Night där handlar om en kille som är sömnlös och som är ute och går och, på nätterna och har sig. Men så att Ballard skrev låten, sen har den på något sätt hamnat hos Frehley, för att Russ Ballard var en go-to-person på 80-talet som alltid hade bra låtar. Men det märkligaste var att han gav bort alla bra låtar och så började han skiten själv och så spelade han in dem. Den här Sen är det så att han också God Gave Rock and Roll to You är ju också en Russ Ballard-låt. Så att han har ju mycket Kiss-kopplingar. Så länge. Han måste ha tjänat mycket pengar då, gubben. Ja. Men skrivit låtar hit och dit. Sen, nej men så att den här är mera fart i. Men jag tror att det är skivbolaget som har varit framme och släppt ut den här. För att, precis som du var inne på, Daniel, att släppa Rock Soldiers som en första singel hade ju varit det absolut givna valet. Det är en fantastisk låt, det är bra texter. Trots att Frehley själv inte har skrivit det mesta av texterna på den låten, så har textförfattaren ändå fångat upp Frehleys budskap. Ja. Han har läst tidningarna. Ja, och sen så finns det ju en grej som är Frehleys idé, och det var ju helt enkelt att ha med ett gäng gitarrister. Man ser på videon så finns det ju ganska många gitarrister samlade, men på skivan så är de närmare 20 stycken gitarrister som på sina ställen spelar in. Det är många namn jag inte vet vilka det är. Den Mark Morello är med. Men är det den kända Morello eller finns det inte en kändare Morello? Det är jag osäker på. Pass på den. För det är rocking... Om jag säger namn här får ni säga till Michael G. Pesta Four, Don Chaffin, Harry Bott, Chip Newelt, Steve Plotkin, George J. Pegula, Joe Tipaldo, mycket italienare, John B. Clark, Pat Varavo, Rockin' Rich Adams, Axman, Aaron J. Sanders, Peter Collins, Mark Morello, Joe Chavelle, Fred Clark, Ken Smith, Paul Anderson, John Milano, Roland Elwell, Stephen T. Doman, Mike Perrone, Tommy Tedesco. Han är känd för att han har kommit på plektrumtuning. Ja, det där var de här gitarristerna. Jag känner inte till, den enda jag kände igen efternamnet på var den här Morello, men jag vet inte om det är någon känd Morello eller inte. Tom Morello finns ju någon, men det var han i Rage Against the Machine. Jag tror inte det är han. Det var det jag först tänkte. Ja. Är det han? Hej. Kanske hans farsa. Ja, alltså, jag tittade upp och jag gav upp men inte gav några riktigt bra resultat. Och det finns inga länkar överhuvudtaget till någon utav de här. Så det är väl så här okända lokala som man har plockat upp. Du är gitarrist och får det vara med här. Men de tillhör den här armén. Men om vi då när vi ändå pratar om singlarna här innan vi ska gå på LPn och börja dissekera den. Det är det här... När videon kom, vad var er känsla när ni såg den videon, Rock Soldiers? Jag kommer ihåg Rock Soldiers-videon väldigt väl. Därför att det var de här in- och utzoomningarna på alla dessa gitarrister. Och min tanke var, hur många är de? De är nog mer än 20 i alla fall. Ja. Och jag kände att den kändes som för sin tid då, när jag såg den då, så känns den helt rätt i tiden, och när jag tittar på den nu, vilket jag faktiskt har gjort, så får jag en känsla av att det här är en sen 80-talsvideo. Ungefär som man spelade in rockvideos live i studio på den tiden. Och sen gjorde man en video som man sen släppte på VH1 eller vad det nu kan ha hetat. Men vi fick ju inte se dem där i Sverige. Det har jag ingen minne av. Jo, men de sändes i något tv-program i Sverige. På något musikprogram så var den med i Sverige, för det vet jag. För det är därför jag reagerade på att Into the Night var den första singeln, för den har jag inte sett på 80-talet. Men den här Rock Soldier vet jag har sett i slutet av... Ja, vi hade ju
först hade vi Norrsken och den tiden har ju gått. Och så fanns det Metalljournalen och jag tror också den tiden hade gått. Och nästa steg det är ju Tegners hårdrockande på ZTV. Och där har jag inte samma koll. Nej, men någonstans har ZTV jag... senare än det här. Känns det som. Men någonstans har jag sett det. Jag kan ha fel, men minnet vill att jag har sett den då. Mm. Nej, för mig var ju Ace Frehley's video gick ju, de såg jag aldrig. Ace Frehley's soloskivor, det var ju sådana här man hittade i reabackarna. Det var Ja, du kom då först. Ja. Jag tror att jag plockade upp dem kanske tidigt 90-tal, 90, 91, 92 där. 20 spänn. Men det är ju allihop. rätt så tidigt ändå. Ja, jo, det är ju Man säger det är bara så. 3-4 år efter det här. Ja. Nu känns ju det som en kort tid. Men när man var liten var det eoner av tid. Ja, då var det mycket. Ja, nej, men då har jag plockat upp då kostar de 29 kronor styck liksom. Ja, men då var de inte på så jävla stor rea ändå. Va? 29 spänn? Nej, du köpte ju bäggskivor. Ja, jag köpte dem för 29 spänn. Ja, kanske där- lite Willy dyrare. Vincent köpte jag också på LP 29 spänn. Det var bra kurs. Den här tiden är ju intressant. Den här miljonen med soloskivor som man skeppade i containrar till Europa. Någon borde göra en podd om dem. Kanske ni? Om soloskivor. Ja, alltså om de här enorma mängderna med cutouts som Jaha, de fick sälja ja. i USA och som de skeppade till Europa. Ja. Men det här var ingen... Någon borde göra en podd om det, tycker jag. Ja, men det här var ingen cutouts överhuvudtaget. Det här var ju... Det här var ju någonting. Ja, det där, du hade en cutout. Ja, Där har du Ja, cutout. Så den här har ju kommit den gick därifrån. inte heller så bra helt enkelt. Sågade de den skivan Du ser, jag har ju kvar plasten på den. Jag verkar öppna den och lyssna på den några gånger. Men Du har ju en sån här som amerikanerna säger. Vad kallar de den här jävla sticken för? Det är en cutout. hype sticker. Ja, hypersticker. Det är så här, oj. Jag tycker det är så roligt ord för det där. Var ska man sätta den sen när man öppnar? Ska man sätta den? Oj, Där gick den skivan. Ja, där gick den sönder. där gick den sönder i 2 bitar. Jag får köpa en ny för 29 kronor. Men att du köpte cut-outad skiva utav den hade jag ingen aning om att de hade gjort det på den där. Ja, nej. Tydligen. Det var otroligt vanligt under den här perioden. Det var ju det här att man skeppade enorma mängder med skivor till Europa. Både från USA och från Kanada. Det här är då en av dem förmodligen då. Ja, det är en utav dem. Ja. Det var någonting nytt, för det hade jag ingen aning att den där skivan... Det där är en kunskap som har gått i stå. Jag trodde det var mer tidigt 80-tal från 78. Solalbumen där, när kan börja de dyka upp som cut-out? Var det 79, 80? Ja, och sen höll det på till ungefär till 85. Sen tyckte jag att det där fenomenet försvann. De gjorde det på en skiva. Att det Den här varianten då, vad är det här då? Ja, det är det där borrningen. Titta, du har en Winnie-skiva med borrning. Ja, en Winnie-skiva med en borrning rakt in. Har du gjort dem där själv för att de Nej, jag har ju knappt upp dem. Du ser plasten är kvar på de här. Jag tänkte, vad fan? Nej, Jag har alltså, aldrig sett dem där borrningarna. 29 kronor. Vilken... Vad säger Jävligt här om... synd att de har borrat hål där. Det är ju jättedumt. Jo, I men Stockholmsskivbörsen fanns de aldrig borrade. ni vet ju varför de är borrade och klippta. Eller ska vi ta den? Nej, men det är för att de kommer från USA. De har inte sålt och så får man inte sälja. De måste man borra. Precis. Ja. Och sen har vi den tredje varianten, den där. Ja, den är ful. Fan, har du bara skivor som är... Winnie Vincent-skiva som är kattad i hörnet. Du har ju Jättedumt. bara klippta skivor. Ja, så de här verkar ha kommit från... Ja, du har kommit från den här klippta batchen. Ja, med 29 kronor. stackars. Ja. Men innan vi börjar på skivan så ska vi prata lite om bandet här nu då. Att vi har ju Ace Nu går den Frehley. sönder här, Daniel. Ja, men jag köper ner. Ja. Ace Frehley, lyssna nu. Ace Frehley är i bandet, det vet vi alla. Mm. Sen slutade ju Ritchie Scarlett. Och så kom Todd Howard. Ja. Told you. Där hände det stora raset. Det kattade skivor. De har tappat den här balansvikten. De ska ligga på golvet. Lyssnar ni nu för gusselov? Todd Howard Ja, men det är kom in. drama här hemma hos Daniel. Ja. Och så envisas med han att lägga upp dem här också. Är lite Men- envis. Men är du dum eller vad är det frågan? Ja, en del säger det, men jag tror inte det. Ja, du är ju lärare. Det är så med att- medel i alla fall. Okej. Ja, ska vi komma tillbaka till att Todd Howard hade ju kommit in istället för
vår kära vän Richie Scarlett, som då gick iväg och gjorde en rockkarriär på sitt flummande. Ja. Gick det bra för honom då? Men ni måste ju, alltså vilket klipp att lägga in här. Har ni sett den i Richie Scarlett 1 år eller 2 år sedan spela och gå runt bland publiken och dricker av deras öl och liksom, det är typ 17 pers. Har ni sett det klippet? Nej, jag vill inte se. Det är alltså, det ska jag mejla sen. Alltså man tänker, oh Lord, the fall from grace. Om jag säger Richie Scarlett är så här som ska leva rock'n'roll-myten. Ja. Så ska han göra sig till rockstjärna. Han var ju i Finland nyligen. Jaha. På ett expo där, och jag fick ju lite höra hur det var. Det var ju inte mycket. Det var ju till och med en som prutade autografer. Nej. Ja, och Richie bara så jag har rest långt. Det är dyrt att resa. Och men han fick då men han fick köpa han fick inte pruta på autograferna, men han fick köpa 2 album billigare, och då gick det bra att pruta på albumen, men inte på autograferna. Jättekonstigt. Men John Reagan var på bas och Anton Figg, din favorit, på trummor. Det var huvudbandet, så det är ju bra musiker allihopa. Ja. Det måste vi hålla med. Det är ingen fel. Den enda man kan diskutera är Todd Howard, som jag har problem med hela tiden, och det är ett återkommande problem för min del. Du kommer få problemet av mig också längre fram här, det kan jag lova dig. Så att sen hade vi då extra musiker då. Det är en Robert Sabino på keyboards. Men det står inte var han har hjälpt och sånt där. Den enda keyboardisten de bryr sig om är han i liksom, vad heter de här, Death, vad heter de? Ja, jag tror du skulle säga Kiss. Grateful Death. Jaha, den keyboardisten, sen skiter man alla andra. Men han var med där, och Gordon Gebert, han var med på synthesizer på Breakout, Something Moved och Dolls. Men är det han som skrev de här? Japp. Jaha, han var med där. Det bomma. Men han håller ju på med sådana där band. Ja, så det är mycket syntar och stora arrangemang. Han känner sig som en äkta fanboy som liksom stalkar nästan Ace där. Ja, så det är en fanboy. Han är inte bättre än dig, han är en fanboy. Du säger rent ut att du är en fanboy. Det är nej, jag är ingen fanboy. Men sen har vi då lite bakgrundssångare då. Shailene Teen, David Spinner, Frank Sims, Lara Kramer, Monica Freely, Tom Ayers. Ja, de 3. Vi kan för egentligen skulle ta upp det när vi kommer till Dolls, men de är ju barn till 3 väldigt kända musiker. Ja. Och så att de körar på Dolls. Och de körar bra, för de är unga och de låter som ungar ska göra i en kör. Och den här gitarrarmén har vi pratat om, att där visste vi inte överhuvudtaget vilken gitarrarmé det var. Och så var det ju Eddie Kramer som hade producerat den, och det är ju tur det. För att då säger det att det blir en bra skiva tack vare det redan. Men ska vi börja med låtarna då? Ja. There's a reason I remember it well. I was slipping and sliding, drinking and driving, bringing me closer to hell. And the devil sat in the passenger side of DeLorean's automobile. He said, hey, Frilly, let's not be silly. There's a life out there to steal. Rock, soldiers come.
Den första låten enligt mig är en Ace-klassiker. Det är en bra låt. Den sätter tonen på Ace comeback. Riktigt bra, håller än idag. Jag får gåshud när han spelat den live, för jag tycker den är så bra. Den har en bra vers när han kommer till det här Ace is back. I told you so. Ja, så det är bara så här, wow. Och så när han själv verkligen... Play without an ace in his deck. Den är också bra. Ja, jag tycker den låten är... Den är lite för bra för resten av skivan, om man säger så. Så att den sätter, och då blir det att den här låten... Man satte på den här skivan, så gör den ju att förväntningarna blir jättehöga. Jag förväntar mig att nu är det ett mästerverk. Och så var det inte. Det var lite som Dynasty. Vi började väl med första låten. Ja. Sen var en jättebra låt och sen dök det. Så att det är vad jag tycker i alla fall. Och Rock Soul, att för mig är det en klassiker. Och den är en sån här låt som Ace borde spela oftare live, tycker jag. Ja, jag får ju hålla med. Alltså, jag tycker den är en jättebra låt. Och vilken comeback. Och det här, som jag sa tidigare, skulle ju vara den första singeln. Det här är ett statement från Ace. Och det relaterar till din tidigare historia. Du pratar om olyckan där 83 och så vidare. Jättebra låt, jättebra. Och så här, du kommer ihåg den när du har hört den. Det skulle kunna bli någonting av den här låten. Och som du säger, än idag funkar den ju jättebra live. När han kör igång publiken och får klappa till den här. Ja. Det funkar ju alla gånger. Så att jättebra öppningsspår, och det var ju kul. Att han kunde. Du skulle ha sett när han öste på när Frehley's Comet återuppstod där på Indie Expo 2018. Och så kommer Ace lite segt uppkravlande på scen, hör lite dåligt, så han säger skruva upp, jag hör ingenting. Och vi alla har hört gitarren jättehögt, men inte Ace. Skruva upp lite till, så här, jag hör ingenting. Och så kommer han där, så det är så här, hur mår ni? Säger han. Alla bara, jätteglada så här. Och så sätter han igång. Och då blir den där, man hör den här då. Det är gåshud. Ja, det är gåshud på en gång. Och då hade ju då, jag för mig, om jag kommer ihåg, att Frehley's Comet hade spelat några låtar med Todd Howards låtar då, innan. Och det var ju inte riktigt samma. Visst, folk tyckte det var häftigt med Anton Fig på trummor och Regan där. Men Todd Howard har folk haft lite svårt för att han har en speciell röst, en speciell karisma som inte riktigt passar in i det här rockslusk-gänget. Men du, jag kommer ihåg ett samtal vi hade tidigare. Då berättade du att du talade med flera av de här i bandet. Och då sa du, den här var bra, den här var bra. Men sångaren, Nej, Todd Howard det var lite fixerad för unga brudar och grejer och sånt här. Och de andra de var lite mer mognare i sin rockattityd. Att vi är rockstjärnor, vi har levt det här, nu är vi äldre. Vi har lugnat ner oss, vi vet vad vi är. Medan han inte tycktes veta vad han är. Han är fortfarande här 80-tals rockstjärna med pudelfrissan. Fast det inte vill vara någon pudelfrissa längre. Och sånt här. Och ska ha läderbyxor smala som fan och tro att man är 16 år igen och har unga tjejer, medan de andra är lite mognare på många sätt. Och jag fick det bara den här känslan att det var lite för mycket egotripp i honom. Och det märkte man på det sättet de andra engagerade sig i diskussionen. Så John Regan, otroligt trevlig. Ja, inga problem att prata med honom. Han svarar snällt, fast han inte vet vem man är. Man presenterar sig var man kommer ifrån och sånt där. Men otroligt trevlig. Och Frehley har alltid sagt att han var liksom limmet som höll ihop hela bandet. Det finns ju en sån här klassisk story om att John Regan såg till att Ace inte söp så mycket. Ja. Men Ace gillar öl. Det är ju som, jag vet inte, jag gillar också öl, men jag brukar dricka ganska svaga öl, för då kan man ju dricka några fler utan att... det är en fördel. Det tycker jag är en bra grej. Så då hade de ju då, om det var lätt eller folköl till Ace Frehley. Men då visade det sig att Ace Frehley, han korkade upp alla ölen och så fyllde han på med starköl. I alla... Och John Regan kom ju på honom till slut där, så då var det väl stopp på det också. Det är sån här så att det var väldigt häftigt att se den här live, och de vänner jag hade med oss där som delade denna upplevelsen, det var Johan Carlén. Han stod direkt bakom mig när vi stod och diggade som fan, och Johnny Fredriksson var med, t-shirtmannen, och sen var det Johan Flygare, han från Kiruna. Vi stod där, vi 4 var the Swedish guys who var där
Det var en jävla blandning. Jobbigt att vara Kiss-fan i Kiruna. Det är ju värre än att vara Kiss-fan här där jag bor. Ja, men, Långt bort allt. men det är därför han har skaffat Maria, för det är en backup till honom så att han har ett stöd där. Aha. Så att de lever ett Kiss-liv tillsammans där. Ja. Ska vi det- fånga upp lite grann låtskrivandet här? Det som gjorde mig lite överraskad med Rock Soldiers är ju att det är ju självklart inte Ace som har skrivit texten, Nej. utan det är Chris Taylor. Och för många så är han ju ganska okänd, men han råkar vara en av låtförfattarna till Troggs gamla Wild Thing. Och är det inte sug i Wild Thing så vet jag inte vad som det är sug i. Ja, det är en klassiker. Och så att det mesta... Kom det inte ut i samma veva den där jävla låten? Vad heter det? Monte Cruz släppte ju The Wild Side. Ja, 87 ungefär. Girls, Girls, Girls. Och då hade de ju med den här komikern som var rätt så rund. Vem kan det vara? En komiker, han släppte... Han som skrek eller? Ja, han skrek rätt så mycket. Hade någon jävla så här gubbkeps på huvudet och var rätt så han rund. dog ju där ganska snabbt. Ja, och jag kommer inte ihåg vad han hette. han gjorde ju en variant på The Wild Side, har jag för mig. Med jättetunna fina kvinnor. Som var där i baddräkter och grejer. Eller bikinis kanske det var. Till Den har men jag var inte väldigt sett. påklädda som vanligt. Har du missat den? Ja, det måste jag ha missat. Allt som är lite spännande har du missat. Marco, klipp in den får vi se när vi ser. Ja, jag ska titta om jag hittar den så lägger vi in den här Wild Side. Men det var lite anekdot, men det är en bra låt. Wild thing, I think you'd move me. But I wanna know for sure. Every time I kiss you, I taste what other men have for lunch. The only thing that gets you off is to see me in pain, but I think I love you. You make my heart scream. You do everything. Oh, wild thing. Men det som är intressant med den här skivan överhuvudtaget, det är ju att det faktiskt dyker upp folk som låtförfattare som man blir så här, men vad fan, var kom du ifrån? Och det här är en, och vi kommer att komma till fler längre fram. Men kan det inte vara så att man tycker att det är häftigt att få jobba ihop med Ace som är en legend egentligen? Det tror jag. Det kan ju vara det. Ja, han är ju en legend. Han har ju fått en legendstatus. Taylors Wild Thing-låt, jag menar, inte den legend så vet jag inte. Det är Wild Thing är en legend, men vilka känner till Chris Taylor? Ja. Men nu när han fick vara med och skapa det här, jag skulle vilja säga ett litet epos, Rock Soldiers. Ja, håller med. Så den behöver mera kärlek och mer uppskattning. Ja. Kanske Det är en låt som... Ger den gåshud till dig också, eller? På gränsen till skulle jag säga. Det spritter till i baguetten alltså. Ja, Ja. Baguetten. kanske. Ja, men det är bra. Ja, men det måste man säga, det är en bra låt. Det är bara synd att Ace vädrar den för sällan, tycker jag. Jag förstår inte varför. Han kör mycket... Expedition Robinson-hänvisning från 97. Det måste ju vara på rycka till i baguetten. Det är därifrån. För ni Var det unga därifrån? lyssnare. Ja, Jaha, är det därifrån det kommer? Ja. Okej, okej. Ja, det är när det tar till i bananen där. Ja. Ja, men nu går vi vidare här. Ja. Nästa Inga fler låt. baguetter. Ja, nästa låt är Breakout. In this cell block 7 years too long. Painful crime, but I didn't do anything wrong. Lying here right
där kan vi väl ta då direkt att Eric Carr Bernt är inblandad, och det vill du säkert nämna på något sätt. Så att vi börjar med din. Ja, det här är ju intressant för att som sagt, 80-talet är 80-tal, min garderob är min garderob, och det som har hänt de sista åren, ja, det är en annan historia. Men det som jag upptäcker är ju då någonting ifrån en platta som heter Revenge, och där finns det någonting som heter Car Jam, som sen råkar låna namnet till en välgörenhetsgrupp med placering i Sverige, och där vi har ganska många kända svenska hårdrockmusiker med på ett eller annat sätt. Men det visar ju sig att den här låten var ju färdig. Kiss presenterade den här som att men vi kunde inte göra den färdigt. Men det gjorde ju Frehley's Comet då redan 87. Så att vi har ju då Fig som trummar, det är Howarth som sjunger, tyvärr inte Ace, och då kommer vi in på det här strax med dem. Och låten är skriven kring deltiden. Och det är Richard Scarlett som har skrivit texten till den här, och Intresseklubben Anteckna kan notera följande textrader som Ace Frehley faktiskt har skrivit. The food here sucks. I'm not about to wait. Den kan ni få fundera på vad den betyder. Och då citerar jag två vänner till oss, nämligen Alex Bergdahl och Carl Linnaeus, för de har med det här i en bok som heter Partners in Crime. Så nu är liksom hela cirkeln snuten och roterat. Ja, det och som sagt, det finns så många olika versioner av den här som liksom skvalpar överallt. Den där boken känner jag igen väldigt väl. Ja, en bra bok. Det är bra grejer det där. Ja. Fina så, saker. har jag tagit allting nu? Eller... Men vad tycker du om låten då? Jag tycker den är sådär. Men det beror ju på, och sådäret kommer ifrån att Eric Carr har varit med och skrivit. Ja. Och det gör ju att jag känner att det liksom bultar lite extra. Men eftersom jag är minimalt förtjust i Todd Howarth, I'm very, very sorry Todd, but that's the way it is. Så har man liksom inte gjort den här färdigt, anser jag. Man kunde ha gjort någonting mer än den. Och det gjorde ju Car Jam-pojkarna. Men det är en annan historia för en annan podd, en annan gång. Ja, Daniel? Breakout tycker jag är en av de starkare sångerna på skivan. Framförallt gillar jag det här riffet som går igenom hela låten. Sen kunde det ha varit kul om Eric Carr fick vara med och trumma på den här låten. Men han fick ju aldrig göra någonting för Kiss-gubbarna tyvärr. Anton Fig gör ju förstås ett fantastiskt arbete på den här låten. Och i den här podden vi gjorde om var det Ace Frehleys nya skiva 10,000 volts, då la du in det här klippet där när de spelar Breakout. Det måste vara bara kanske något år efter de släppte låten. Det är från en instruktionsvideo som Anton Fig gjorde, och det är ju bara så himla bra alltså. Sen kan jag hålla med om att jag tycker att Ace Frehley ska ha sjungit låten, för det är inte svårt att sjunga på så sätt. Det är ju ingenting som alltså han skulle klara av det hur bra som helst, och då skulle det kunna bli en Ace Frehley-klassiker. Det ligger ju låten lite i fatet att Todd Howarth sjunger den här låten. Så det tycker jag var synd. Men i övrigt tycker jag det är en jättebra låt. Bra liksom 1-2 punch på skivan med Rock Soldiers och Breakout. Jättebra. Ja, och jag måste ju hålla med er båda två att det är en bra låt. Men allting faller på för min del att jag har lite svårt för Todd Howard där. För att han spelar det som är typiskt för den tidens musik. De banden som låter, Winger. Ja. Vad har du mer för konstiga band? Du har de här Slaughter, alla de här band. Det låter åt det hållet. Du ska ha den här sången ljusare och allt det här. Det har ingenting på en Ace-skiva att göra. Nu låter jag jättetråkig, men tyvärr, den mannen var inte ett bra köp. Man kan säga, jag är ingen fan utav Richie Scarlett, men han hade nog gjort den låten bättre. Om det var Richie Scarlett som skulle sjunga, för han har mer rockröst. Ja. Det låter mer desperat.
Todd låter inte desperat när han sjunger. För de sjunger ändå med en breakout, att de måste härifrån och allt det här. Och den är, jag har svårt, men bra låt i grunden, och det är lite häftigt att man har använt Eric Carrs grejer där, tycker jag. Och jag håller med att det är synd att inte Eric Carr har bankat skiten och trummorna på den här låten. För när jag, Att det hade stått på hypersticken featuring Eric Carr. Det hade ju ännu fler köpt skiva bara för det. Ja. Jag kan säga så här, innan jag började gräva vem som trummade på den här låten, så fick jag ändå en känsla av lite Eric Carr-vibbar. För jag menar, de där två... Anton Figg är ju bra. Det är inte det jag menar. Ganska hårt båda två. Men det som jag vill återvända lite grann till, det var det som vi pratade om ursprungligen, nämligen det här med är det här en grupp eller är det Ace Frehley med sina kompmusiker? Det är en grupp. Det är en grupp fortfarande. Skivbolaget anser inte att det är en grupp. Men gruppen anser att det är en grupp. Ja. Och där blir det en intressekonflikt, kan jag tänka mig. Och då kommer ju saker och ting i ett helt annat läge. För att om det nu är en grupp, då ska man ju dela på ansvaret, och det har man gjort. Därför har vi då Ace Frehley själv på Rock Soldiers, men den handlar ju om honom, bara om honom. Och vi har sen Breakout, vi har Into the Night, vi har alla de här låtarna. Och ser vi det här som en grupp, vi säger att bandet heter The Comets istället, då kommer allting i en helt annan dager. För jag känner fortfarande att det här är en Ace Frehley-skiva med bra musiker till. Och det kan för fel, men så är min hjärna inprogrammerad. Ja, men Då blir det jobbigt med en annan sångare, tycker du inte det? Ja, det är det. Ja. Och det blir men de flesta ser nog skivan som du säger det. Att det är Ace Frehley, tack vare att det står på den här skivan Ace Frehley, Frehley's Comet, så blir det blir ju väldigt svårt när du söker. Det blir ju så här, vad är det för någonting? För att jämför du med den andra skivan. Ja. Det är Second Coming. Då heter den Frehley's Comet Second Coming. Ja. Då står inte Ace Frehley med helt plötsligt. Det är ju det här som blir så jobbigt, för att vi har visat det här omslaget några gånger. Jag gör det nu en gång till. Ja. Det här skulle kunna vara The Comets. Ja. Men vi vet inte. Men hade man använt den här bilden som omslag, den som finns på singeln, här är det klockrent att det här är en grupp. Man ser dem är unisont klädda, och de har alla såna här små... Men det spricker ju så mycket så länge Ace Frehley står så stort. Det spricker för det. Ja. Ace Frehley står ju jättestort. Precis, här uppe så står det ju, som du säger, här uppe står det Ace Frehley. Ja. Och här nere så står det Frehley's Comets. Ja, det är det som gör det väldigt kluvet där. Men nu fortsätter vi med den låten som du håller uppe då. Into the Night. Ska Daniel börja? Jag tycker att det är en bra, alltså jag måste säga, jag gillar hela första sidan på den här skivan, tycker jag är jättebra. Into the Night funkar jättebra som en tredje låt på den här skivan, och efter de här 3 första låtarna så tänker man att det här kan bli riktigt, riktigt bra. Sen tycker jag att han tappar mot slutet, som på många Ace Frehley skivor, även de här som kommer efter 2009.
Att han startar starkt och sen har han svårt att hålla det hela vägen in. Ja. Men jag tycker att det är en helt okej låt att ha som nummer 3. Ja, och jag har skrivit okej. En typisk Ace ska ha med en ballad. Det är ingen powerballad och det kommer han aldrig att göra. Det har vi diskuterat förut. Att han kommer aldrig komma med på powerballadsskivorna någonsin. Och ja, jag vet inte. Var det en singel? Nej, det tycker jag inte. Det är inte en singel för den drar ju inte mig för att titta vidare. För den är okej. Jag kan lyssna på den, men det är ingenting som hade gjort mig lite... Om jag aldrig hade hört talas om artisten så hade jag nog inte tittat i skivbutiken efter den här skivan. Att jag tittar efter den, det beror ju på att det är Ace Frehley då. Ja. Så att det här säger inte mig någonting, men det är ingen fel på låten, men den är okej. Låter tråkigt, men så är det. Vad Bernt, han gillar den? Ja, och jag har ju inte varit blyg än så länge. Jag tycker fortfarande att den här skulle kunna varit med i filmen med samma namn, Into the Night. Ja. Det var att den utspelas i Los Angeles och den här låten handlar ju om New York. Jag är otroligt förtjust i Russ Ballard som låtförfattare. Och han är en hidden gem helt enkelt. Förr så vart jag ju alldeles krullig i tårna när jag hittade en Russ Ballard-skiva för att han har så många fantastiska hits som ligger på hans soloalbum. Okay. Och som jag sagt, vissa ger han bort och vissa sparar han själv. Tyvärr så ger han bort de bästa. Ja, men det är du, Bernt, vi kan ju New York Groove och vi kan ju God Gave Rock and Roll to You och vi kan ju det här. Skulle du kunna ge ett tips på en annan låt som han har skrivit i Russ Ballard som du inte tror Kiss-fansen kanske har hört? Jag tänkte faktiskt så här. Jag tänkte vi skulle kunna göra ett eget avsnitt om Russ Ballard. Oj. En kan du väl bjuda på? Nej. Jag bjuder på en här. Nej. Det betyder att han måste lyssna in sig innan han säger något. Ja, det var ju ett smart sätt att säga att jag kan inget fler låt. Jag kan ju säga så här, pojkar. Om vi ska vara på det viset så kan jag bara säga en sak. Frida, en av hennes plattor. Där finns det Russ Ballard-låtar med. Det är den här tecknade omslaget. Jag kan gå och hämta den och peka om Nej, du behöver inte gå och hämta den. Sitt still. Vi vet inte om du har kalsonger på dig eller inte, så sitt still. Det är det som är överraskningen. Nu går vi till låt nummer 4 här. Som är en stor hit. Vänta ett tag, var vi klara med det här? Vi var klara med Into the Night. Du har hyllat Russ Ballard. Something Moved. Låten är helt okej. Men det är inte en Ace-låt. Den har ingenting här på skivan att göra. Det är Todd. Han från Harry Potter som har kommit in här igen nu. Harry Todd. Så nej, jag har jättesvårt. Och det är den där jävla sången igen. Det förstör hela alltihopa. Och jag vet inte varför. Sen finns det väl säkert de som hyllar det. Men för mig funkar det inte. Så att nej. Så tråkig var jag. Vad bitter det är, Marco. Jag är jättebitter. Ja, men jag måste ju ha någonting att det händer någonting i baguetten eller i öronen eller i hjärnan blir stimulerad. Det måste hända någonting. Det kan inte bara passera det bara förbi. Det är ungefär som du med ditt Melodifestivalen. Jag kan titta på det men det går in här och sen går det jävla fort ut här. Så att det är vad jag tyckte av Something. Och det måste någonting som det står i någonting måste röra på i min kropp. För att jag ska gilla låten. Och det gör den inte. Vem vill ta vid?
Jag kan berätta, så jag tycker att det är en ganska bra låt. Sen har det varit en Todd Howarth-låt. Men bandet verkar ha trott mycket på den. För jag vet inte när den kom, men de släppte ju en live-skiva något år senare. Live 4+1 eller vad den hette. Och då startade de ju med, jag tror de startade med Rip It Out från Ace Frehley's soloskiva, som är en grym start. Ja. Och man brukar alltid försöka ha en 1-2 punch i början på en live-skiva. Och då andra låten tror jag faktiskt är den där Something Move. Jag tror det är 2 på den här skivan om jag inte kommer ihåg fel. Så? Ja. Och Är du helt säker live-versionen gillar jag kanske ännu bättre än den på skivan. Och det må ju vara då en Todd-låt, men jag tycker fortfarande att de håller liksom en hög kvalitet, så att låt 1, 2, 3, 4 tycker jag är helt okej eller bra. Så att de håller uppe gasen här. Jag kan uppdatera dig nu. Jaha. Ja, Hade jag Rip helt It fel? Out var först. Ja, det var det. Breakout 2. Nej. Something Mood 3. Ja, 3, okej. Ja, och Rocket Ride 4. Ja, men du ser ju Rocket Ride, Rip It Out, Break, och så har du den där inne där. Ja. Så poängen är ju att de trodde på låten och tyckte att den var bra. Den funkar ju jag kan väl hålla med dem musikaliskt. till viss del, va? Men det kanske svagaste låten so far på skivan, men fortfarande bra. Ja, de trodde inte på Into the Night. Den är felstavad på Spotify också, om någon går in där. Jaha, Glömt en okej. bokstav där. Ja. Jaha, där ser man. Och Bernt, han hyllar den som vanligt. Förlåt Todd. Förlåt så mycket. Nej, Men om nu det här hade varit ett band som hette The Comets, då hade jag tyckt att den var okej. Och därför är jag så ärlig så att jag säger att jag tycker att den är sådär. Den är intetsägande och den behöver inte bo på det här albumet. Så, nu det här var konstruktivt negativ. Halvhård sågning. Ja. Okej, då går vi till We Got Your Rock. When I see you staring from the front row, girl, with a challenge in your eye, daring me to knock you out of your seat. And you can't believe that a guy like me could rock you till you're paralyzed and leave you begging for more like a dog in heat. Now if it's rock and roll you came for, it's rock and roll you're gonna get. Yeah, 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 yeah. And we got to rock right here. We got to rock right here. If you still don't understand, I'll shout it out loud and clear. We got to rock right here. Där får du börja, nu ska du rocka. Nu jävlar. Jo, Ja. jag har ju roat mig med att titta på vilka som har skrivit låtarna på den här plattan. Eftersom det då dyker upp lite, jag ska inte säga udda personer, men att det dyker upp personer här som har varit med och skrivit en låt. Som till exempel pöjken här, Trogs-snubben. Här finns det också en. Nämligen en pöjk som heter Martin Coppersmith. Han går under flera aliases.
Men den mest kända han någonsin har varit med och skrivit är från 1983. Words med F.R. David. Det är en riktig rökare. Har han skrivit den? Han har varit med och skrivit den. Han är en av 3. Vilken Words, det är inte den här Words don't Ja, det är come den easy. Det är den han menar. Okej. Oj. Ja, den är jättefin. Ja. Words don't come easy to me. How can I find a way to make you see I love you? Words don't come easy. Words don't come easy to me. This is the only way for me to say I love you. Words don't come easy. Well, I'm just a music man. Melodies so far my best friend. But my words are coming out wrong, and I reveal my heart to you and hope that you believe it's true. Words, det är... hur många varianter har du och pressningar har du utav den? Jag trodde jag hade albumet, men jag har en singel. Men ska jag gå och hämta singeln så kommer det hända... Du behöver inte gå och hämta allting på en gång. Sitt ner och bara lugn bara. Hur många pressningar har du på den? En. Men jag kanske tror har det. en 12 på den också. Kanske. Ja, med en mixad variant som är En extremt fler, ja. lång. Ja, Ja, där ser det man. var ju så på den här Okej. tiden att man ville göra låtarna lite längre och med lite bättre dynamik så man kunde köra dem på diskorna så det blev lite i dem. Ja, det var lite trummor i början i 3 minuter innan. Så kan det vara. Gärna trumma. Men vad tyckte du om låten Ja, då? nej men om vi går tillbaka Ja. till den. Jag tycker faktiskt om den här. Den är lite, vad ska jag säga, den är lite störig och den är lite rörig. Men jag tycker om helheten i det här. Och grejen är som sagt att den här skrevs ju redan 1983. Den här låten alltså. Och sen har den legat och skvalpat och så till slut då så hamnar den på den här plattan med Frehley's Comets. The Comets. Okej. Frehley. Så det är en så gammal låt alltså? Japp. Jaha. Så att om vi vill se den som cover eller inte, det vet jag inte. Men Ja. jag har dessutom inte ens någon minnet av att det fanns några covers på den här plattan överhuvudtaget. Och det säger ungefär hur mycket detaljkänsla jag har haft för den här 80-talsskivan. Utan det är först nu Men då när var vi du ju liksom... ung. Du var ju ung då. Och Ja, hände grejer. ung och ångestfylld. Ja. Jag såt. Hade du... Ja, det var det jag trodde Bernt var, men han hade ångest som vanligt. Ja. Ja, och Daniel då? We got you rock. Jag var mest ung och kåt. Nej, det var inget bra. I got you rock. Det var inget jag tycker bra. att den är ganska okej. Det påminner ju någon, alltså man försöker göra en variant på de här låtarna som var hits på tidigt 80-tal kanske. Ja. I Love Rock and Roll med John Jett and the Heartbreakers till exempel. Det känns som en liten halvkopia på de låtarna. Men det är ju ett tydligt riff och en svängig refräng. Så att jag tycker att den där håller det hyfsat. Så Okej. fortfarande håller de i det. Nu vill Bernt säga någonting. Ja, Ja, det är antenn. Nu är det han på här. råkar vara som så att tanken med den här låten, det har jag inte ens sagt. Jag tycker det här är jättekul att du säger det. Den här var tänkt som en slags uppföljare till I Love Rock and Roll. Det är inte samma låtförfattare, men de som skrev den här var inspirerade av I Love Rock and Roll och ville göra en uppföljare. Mm. Ja, men det känns... Det tycker jag... Ja. Ja, men... Jag tyckte att det var... Jag är imponerad av dig också. Jag är imponerad av er båda två. Ja, okej, det här ser jag. Ja. Ja. Så du gillar den i alla fall, Dan? Ja, jag tycker den är helt Ja. okej. Det är en Okej. bra rocker. Ja. Du gillar den inte alltså? Helt okej, men... jag Ja, lyssnar det är ju inte hellre på I då Love Detroit Rock City eller någonting, men... Nej, jag lyssnar hellre på någon annan låt. Det här är så här den ligger ju sist på första sidan och... Det Första kanske sidan ska är bra. Det kanske ska ligga sist där. Ja, men jag tycker men första den får ju sidan är inte solid.
Men tänk på den tiden skulle ni få förväntningen att shit, nu får jag vända på skivan. Nu kommer ännu mer det bättre tycker jag. låtar. Det får du ja. Får du det att göra det? Ja. Men sen Okej. blir det sämre. Nej, det får okej, men inte mer utav mig. Det händer ingenting i mig med den där låten. Det är en typisk så här rocklåt från den tiden. Ja. Skräprock. Det ska låta rockigt fast det inte är rockigt och sånt här. Så att det... Nej. är hård. Du lever ju bara en man. kort tid. Ja, men jag är inte hård. Du lever en kort tid och då måste jag väl ödsla öronen på kvaliteten på skit. För fan. Så att det... Då ska du inte lyssna på andra skivan, andra sidan. Jo, men det är dit vi kommer nu. Ja. Och då är det Love Me Right. No more frustration, let's relax. Baby, I want every pleasure to the max. Surrender all your kisses and don't hold back. Love me right. I need some loving tonight. Just love me right. Satisfy my appetite. Don't bite. Ska vi börja med Daniel igen? Ja, alltså, jag kommer inte ha så mycket att säga om den här andra sidan. För jag tycker att, men det är lite kul med det här konceptet med LP-skivor. Du lägger ju ofta mesta krutet på låt nummer 1, Ja. 2 och så kanske första spåret på andra sidan. Men du försöker ändå hålla första sidan riktigt bra. Första sidan är oftast bättre än andra sidan, det kan jag hålla med om. Ja. Och så är verkligen fallet här. Jag tycker första sidan är kanske en av hans bästa LP-sidor. Jag skulle nog ranka Travel Walking högre, men förstås hans soloalbum. Men sen kommer ju den här. Men på andra sidan vet jag inte vad de håller på med. Jag tycker det är ett sånt dropp i kvaliteten så det är ju jättedåligt. Love Me Right är bara början, sen blir det ju sämre och sämre. Den enda låten som jag tycker kan vara något på andra sidan, det är ju nummer 9 då, Stranger in a Strange Land. Ja, lugna ner Ja, den. ja, men i alla fall. Ja. Love Me Right gör ingenting för mig. Jag skulle ge den Ingenting. 1 av 5. Och Du- hur man du- kan du- börja du- andra sidan med den. Du Nej. är där nere och i Den är källaren dålig. alltså. Du är nere i källaren. Ja, jag tycker den är jättedålig. Den skulle ha stannat i källaren och aldrig kommit Ja, ut. då skulle jag tagit in den här Vinnie Vincent-låten istället. Ja, det är Back Ja. on the Streets. Ja, det hade varit bättre. Det hade varit en bättre Ja, start. det hade varit en grym grej. Ja, Ja, det hade varit, det har du det. Du har börjat å andra sidan med den. ja, Ett tips från coachen i efterhand. precis. Lite för sent. Ja, vad tycker jag om den här då? Jag har bara skrivit ett ord här. Nej. Ja. Det är vad jag har skrivit. Det är korrekt. Nej, för att... Nej. Så att... Nu efterhand, jag vet inte riktigt hur den går igen. Den fastnar inte. Så att den har inte fastnat någonstans i mig. Men på Bernt har den fastnat överallt. Så för du ser riktigt taggad ut här. Ja, alltså jag vet ju någonting som inte ni vet. Och det är det som gör det hela så roligt. Vad vet du nu? Jo, Nu vi vet har alltså dissat en Grammy-nominerad låtförfattare som har skrivit hits med, eller till ska jag väl säga, Chaka Khan, NSYNC, Kylie Minogue, Tamala Mann och så förstås Ace Frehley. Och vem är det då jag pratar om? Jo, jag pratar om Ira Schickman. Ja. Mannen ni Shit, inte visste man. fanns. Nej, men det här var låtar som låg i hans
andra lådan som inte skulle öppnas. Eller vadå? Så därför tycker jag det är så kul hur ni liksom dissar en låt av en författare som har tjänat mer pengar än vad ni någonsin kommer få. Ja, men hur har han fått ta på den här låten? Han har ringt honom och sagt så här, har du en låda? Ja, jag har en låda här. Överdankade rockare. Vi öppnar och tittar. Här har vi en låt för dig. Men i så fall, då kunde man ju lika väl ha ringt till Gene Simmons och sagt, du, har du någon kassett i din låda du inte behöver? Ja, men då hade vi ju känt igen orden. Då hade det blivit Beat to the Honey, Fits like a glove och Log in the fireplace. Och det är ju inte Ace riktigt. Han sjunger mer om rymdresor och sånt där. Jag kan säga så här, jag tycker att den är okej. Det tycker jag. Den är inte fantastisk, den är inte hemsk, utan den är okej. Man kan komma ihåg den och man kan glömma den. Men det är inte det att du har blivit matad här nu i 2 månader eller vad det är nu, så i melloträsket, att du är van med den här dåliga kvaliteten då? Att det är där du tycker att det här är över mellonormen här. Alltså grejen är så här att fy fan, det här kommer jag få så mycket spö för, men mycket av det som just nu släpps i den svenska Melodifestivalen är förstklassig skit. Så har jag sagt det. Men du skulle rösta på den här låten då, Love Me Right alltså? Ja, en liten röst. Men du Bernt, vad tyckte du om den här Linkin Park-kopian In the End, vad hette de? Prata inte om vad hette de? Det är ju äkta Linkin Park-kopia. Vad hette de? Men det där rockbandet som var med. Ready to me, vad fan hette de där nu? Bernt, det vet ju du. Face Your... De blev ju 3-4 någonting. Ja, vad hette de Bernt? Trummisen har någon... Trummisen har en mask. Ja, lysdioder i ansiktet. Trummis. Ja, vad heter de? Ja. Vad tyckte du om dem då? För det låter precis som 99 igen med Linkin Park. Nej, inte precis. Alltså en kopia på det som inte är riktigt lika bra. Nej, det här är... det är väldigt likt. Nej, det här är kopia. Ja, så 8:e gradens kopia. Jo, dåligt Bernt. Men Marco har ju inte lyssnat på det här riktigt så noga. Jag har lyssnat. Men du har ju däremot gått in i Melodifestivalen och vet ju allting om den här. Vad skulle du säga om det här rockbidraget som faktiskt rönte en del framgångar? Jag tror det blev 3 eller någonting sådär. Jag skulle säga så här, eftersom man hade röstat på... Shit to pieces, var det sånt där? Ja, det var det. Smash to pieces, ja. Precis. Men, så här, eftersom 3-9-åringarna hade röstat bort alla bra låtarna, till slut så fanns det bara ett startfält på 12 stycken kvar. Och jag satte de här faktiskt på 3:e plats i min ranking. Inte för att den är så fantastisk, utan den var så fantastisk utav de låtarna som varit kvar. Och mycket hatmejl kommer att få från alla Marcus fans. Är det du som tar emot mejlen, Marcus? Jo, den var ju fruktansvärt dålig. Nej. Vad var bra med den? Man kan ju inte sjunga. Och sen när man ska ha ammobälten så ska de inte vara gjorda i någon jävla mjukistyg på syslöjden. Nej, det var lite dåligt. Det ska vara riktigt... Peter Criss sån här bälten. Lovegun 77. Ja, det ska vara... Ring Tony Rosenholm så kan du se upp Lovegun bälten. Då hade han fått 5 poäng utan det på en gång. Ja. Jag tycker Bernt, du som följer Melodifestivalen, tycker det är kul att en rocklåt ändå nå sådana framgångar, för det känns som att de brukar hamna där i slutet i finalen 8, 9, 10 när Mustasch-killarna och alla som har varit med. Ja, Mustasch, det är ju fruktansvärt. Men även när du går till själva Eurovision så är det ju svårt med rocklåtar. De har jättesvårt att kunna italienarna. komma upp. Italienarna var jättebra. Italienarna, kommer du inte ihåg dem? Ja. Italienarna. Alltså, drog en vad säger du? Italienare? De är från Italien. Med dansk namn. Sisten som var lite lättklädd. Ja, det är bra grejer. Hur länge sedan var det de vann Finland? Det börjar vara länge sedan nu, eller? Det var 2006 de vann i Grekland. Ja, fan, det är länge sedan. Det var varmt. Och jag vet att Mr. Lordi, det finns beskrivningar om deras dräkter som de hade under veckorna. Att det var en fantastisk arom som spreds från de här dräkterna. För att det var ju typ så här 30 grader varmt i Grekland. Jag har hört om jeans grejer också. Det kan lukta en del. Lordis grejer luktar swingersklubb, latex.
Men det vet ska hur vara det luktar. Finland för att skicka rock. Eller Jag har inte varit på... Jag kan tänka... Nu kommer det fram saker. Nej, men jag kan tänka mig att det Ja, du kan luktar. tänka dig. Marco, För du att vill det, alltså att jag har stått bredvid honom och det luktar latex och svett och en jävla blandning. Och så säger han I don't smell good. Nej, det gör du fan inte, sa jag till honom. Men det roliga med honom är att han är från Rovaniemi där jag också är född. Ja, och han är ju Ja. Kiss-fan också. Det Ja, är det som är och han har varit Kiss-president och det Ja. är lite roligt att 2 Kiss-dårar kommer från samma lilla by där uppe. Vid Polarisgränsen tänkte jag, polcirkeln. Ja, Daniel, var har du din mikrofon förresten? Den är här framme. Ja, han står där. Ja, nu går vi vidare då. Nu Ja. har vi fått, nu är det Vad är vi på? calling to you. Ja, ja. There's something moving in the air tonight. Something moving at the speed of light, and it's calling, calling, calling to you. I got a feeling running through my veins. Will we ever get the chance again? And it's calling, calling, calling to you. Yeah. Some can't understand, and it goes so far. It all depends on you to fight for what you are. Strike the gun, stand up and shout. It's only rock and roll. It's what we're all about. Strike the gun. Jag kan bara börja med att säga att... Det är nej. jag som ska börja. Jaha. Ja, ung Daniel. Chief. Och där har jag också skrivit nej. Ja, det är typ som jag. Nej, så att jag har ingenting mer att säga för att det blir väldigt repetitivt om jag skulle säga varför, och det beror på en viss man här, den här Harry Potter-legenden som kommer in igen där. Och Todd, han låter ju som Todd Howard, det låter som en Harry Potter-karaktär nästan. Jag tycker Så att de skulle ha använt en annan demo här också. Ja, Ska jag börja med Vinnie Vincent-låten, och här skulle de kanske ha slängt in, jag vet inte om ni har hört den här audio video Catch Me When I Fall kallar man den ibland också. Nej, helt okej. Mycket bättre än den här, och så ha Ace på sång. Så jag skulle ha föredragit att de hade valt den istället. Men den här låten, jag instämmer, det är liksom nej. Nej, det här är 2 svaga låtar så kommer de Jättesvag. efter. Men det problemet med den här är ju att skivan kommer ju ut 87 Ja. och musiken ser ju ut så här på den här tiden. Det är ju mycket sån här musik och den borde ju ha gått hem då. Men det gör den inte för att den är inte bra i den genren heller. Det är det som är problemet. Det finns så mycket som Ja. är lite bättre. Ja. Nu har Bernt prasslat så mycket så han är alldeles till så här. visar han upp där. Så att, kan du komma igång här nu Bernt och säga vad du tycker, för att jag förstår att Daniel tycker samma som jag, att det var nej, så att nu är det du som ska överösa den med beröm och så sätter du igång. Välkommen till studion Bernt. Tack, det var vänligt utav er. För det första så vill jag säga så här att den här låten är ursprungligen temat från soundtracket Megaforce, som är en slags Hongkong actionfilm. Filmen i sig själv är inte mycket att höra för, men temat, ursprungsversionen på den här låter helt fantastiskt.
det helt rätt i det, i det mitten av 80-talet som vi ligger på. Och den här låten skulle aldrig någonsin ha arrangerats om till det som ligger på den här Frehley's Comets-grejen, om det inte var för nämnde Todd Howard, som råkade komma med i det här bandet 707 i samband med att man gjorde den här. Jag tycker att en trailer vore tacksamt att få titta på nu. From the director who brought you Smokey and the Bandit, Hooper, Cannonball Run, comes the ultimate spectacle. Megaforce, an elite compact fighting unit armed with the most sophisticated weapons ever seen on a movie screen. The mission, to preserve freedom and justice and battle the forces of evil. The good guys always win, even in the 80s. Megaforce. Och ge tusan i och stoppa ner den här låten på Frehley's Comets platta. Men som jag sa, ursprunget suverän. Var han inte på baksidan på den där skivan? Jo, han är... Ja, visa hur Todd Howard såg ut innan han var 80-tals hårdrockare där. Nu var jag sönder allting här. Hur såg han ut då? Jag har ju krossat alla mina skivor. Ja, precis. Ja, titta. Här bor han. Han är mörkhårig där. Ja. Nej, var inte han till höger? Ja, vem är det nu? Ni får välja. Ja, men Todd Howard är väl han längst till höger? Det är inte han med muschen i alla fall. Han längst till höger. Det är Todd Howard, tycker jag. Han där, ja. Ja, ni får välja. Ja. Jag vet bara att det är inte han. Nej, ja, du bara gissar. Jag tror att det är han till längst till höger. Titta på ansiktet så ser du bara pekar på något. Ja, självklart. Ja. Då går vi vidare. Ska du se något betyg? Det roliga är ju fortfarande att det här bandet 707, de låg ju på Casablanca. Som av en det är mycket skit som har legat där. Och plattan innan, för nu såg det att de var jättemånga, men plattan innan Todd Howard kom med, då såg den ut så här. Oj. Det här är en bra hårdrockare. Det är bra skjuts i det här. Men därifrån snodde ju Ace-titeln då, The Second Coming från The Second Album till Second Coming. Det var Harry Potter som hade varit där igen. Nu börjar ni få grejerna och liksom... Ja. Okej. Så att jag säger så här. Men du tycker att den är sådär då? Jag sätter den är sådär därför att man har till stora delar sabbat den. För den är otroligt pampig på soundtrack-versionen. Men det som man nu har med här... Okej. Det var svagt. Ja, okay. Så kan det bli. Så innan Howard kom med i Frehley's Comet så var han med i 707. Och sen har han varit med överallt, även hos Cheap Trick som turnémusiker. Så att ni får se honom igen framöver. Jaså? Om man inte vill det då? Då får man undvika dem där. Då får man blunda. Okej. Då går vi till Dolls. Där Frehley själv har skrivit. When I wake, they're always there, waiting just to freely please me. While I wash, they're occupied, cleaning things so sweetly, neatly. When I play, they play with me, willing to do anything. I love my dolls, you must believe me. It's plain to see, they really love me. I love my dolls, they'll never leave me happily. While I sleep, they... Och jag kan ju börja där och säga att det var en väldigt annorlunda Ace-låt tycker jag. Och jag vet inte riktigt vad jag ska tycka. Den är spännande men
det är något konstigt över den också tycker jag. Jag vet inte, det är lite speciell. Det är någonting, det är ingenting jag fastnar för riktigt. Och det slut, de här sista 5 låtarna är väldigt intetsägande allihop. Och det här är väl lika intetsägande också, men den tillhör väl bättre än de andra 2 vi har hört här nu. För att det är ändå Ace som har varit med, och det är ju positivt och kan själv ha gjort det, men ja, det går att lyssna på, men det är ingenting som jag kommer ha i arkivet eller någon spellista eller något sånt där. Den är här tills jag lyssnar på albumet igen. Så är min. Att så var det inte. Och Daniel, han kommer hylla den här jättemycket. Nej, men det är ytterligare ett steg ner mot avgrunden på andra sidan här. Det är så fruktansvärt uselt. Det är så fruktansvärt uselt. Jag antar att det är ett försök till att beskriva att det är massor med brudar hemma hos honom eller någonting. When I wake, they're always there, waiting just to freely please me, ja. Och så vidare. Men så, I live dolls, you must believe me, I love my dolls. Jag tycker texten bara är så superfånig rakt igenom. Ja, men han blir väldigt inspirerad. då förstås. Ja, han är inspirerad av vad fan han är inspirerad Robert Broberg. Det är ändå skitdåligt. Han kanske är inspirerad av Robert Broberg. Upplåsbara barbara. Ja, du, upplåsbara barbara. Ja. Den är ju fyndig och klurig och rolig. Och han var ju en super ekvilibrist när det kommer till snickeri. Det har ju aldrig Ace varit. Och det här är ju det yttersta beviset på hans brister när det kommer till att snickra ihop en vettig text. Han ska skriva om sitt eget liv lite mer så här när han är down in the dumps, you know. Ja, det cold gin och den biten, det funkar när det, men det här är så löjligt rakt igenom och väldigt 80-tal. Nu då i efterhand så är det svårt att ta sig igenom den här låten tycker jag. Det där sa du sist också. Att han ska skriva om sitt eget liv istället för de här Black Leather och... Ja, men här låtsas han ju liksom så här, du vet, rockstjärnegrejen. Det är massor med brudar hemma hos mig och alla undrar varför alla är det, men det är för att det är så jävla bra. Tänk på att han var känd för den största baguetten. Det är frågan. En del säger att det var Peter Criss som hade den största baguetten. Jaha, var det han som hade den största? Men sen är också, säger ju en del att Ace Frehley sög på Peter Criss baguette. Men jag vet inte hur det var med det där. Den nu censurerar vi. Tänk på att barn lyssnar här nu också. Man kan alltid suga på en baguette. Baguetter, det är ju ett bröd. Ja, det är ett bröd. Så att baguetter går om, men tänk på att de smular väldigt mycket. Ja, Bernt. Nu har vi kommit från baguette till dolce. Tack för att jag fick vara med här. Jag är ju chockad. Hur kan ni tycka att den är dålig? Det här är ju näst Rock Soldiers. Jag tycker det här är den bästa låten på plattan. Dels för att du har en barnkör. Det är trevligt redan där. Den är lite småunik därför att du har med dels Lara Kramer, dotter till Eddie. Du har med Cha Fig som är barn till Anton Fig. Och sen så har vi då Monique Frehley som jag någon gång blandade ihop med fru Frehley. Ja, så det kan bli. Och sen om man nu är sugen på att lyssna på Monique Frehley sjunga mera så finns hon med på en låt som heter Little Below the A Little Below the Angels. Svårt där. Ibland är det så svårt att säga engelska ord. A Little Below the Angels som kommer lite längre fram på. Men den är rätt så bra. Den är rätt så bra tycker jag. Lite rolig på ett sätt. Så att Dolls i alla fall, nu ger vi inte betyg så att jag ger den högsta betyg. Absolut. Men det händer någonting i det. Du gillar men jag tycker om, det är en sån här... Jag upplever att Bernt gillar den mysfaktorn att alla får vara med och de tar med sig döttrarna och det är barn och som sjunger tillsammans. Men låten handlar ju om en massa brudar som ska ligga hemma hos han och bara göra det man vill göra. Men gör det handlar om det. Vad ska det barnkören göra den låten? Det är så fel. Men tänk nu så att Bernt har ju alltid gillat låtar med sexanspelningar. Han har ju samlat på videosar och sånt här. Och han har ju en fascination för det här och ser inte så frågande ut. Hade vi haft Roger så hade ju Roger sagt att nu är vi i Bernt-träsket igen. Så att det är där vi hamnar alltså. För Bernt har, han har någon konstig styrning. Och men det jag vill trycka på att jag har haft en jättebra kamrat som blev...
Jag behöver inte gå in på det. Men jag tänkte den här låten, du blandar ju liksom barn och barnkör och någonting med sex i samma låt. Det hör inte hemma i samma låt tycker jag. Men det förstör hela låten. är det sex den handlar om? Det var det jag tänkte. Handlar inte den här om dockor som man har hemma? Jag tror att Ace Frehley sjunger om att han har en massa dockor hemma. Ja, det är därför han har en barnkör. Nej. Dockorna, det är såna här play bunnies. Vad heter det? Jag tror att vi får använda oss. Ja, Ron så här. Ja. Det här var intressant det här. Ni har olika tolkningar på låten. Ja, men det kan vi också. Jag har kanske tolkat den på ett annat sätt och då faller den helt för mig. Medan Bernt har den här fina, mjuka, sköna barntolkningen av den och då kanske den funkar. Jag kanske får tänka om det. Då säger jag som så här, då får folkdomstolen avgöra det här. Ja. Om ni håller med Marco eller Daniel eller mig, så skriv i sociala medier och berätta vad ni anser. Särskilt om jag tror att Ace Frehley skulle skriva en låt om dockor, alltså leksaker. Då blir det är väldigt intressant att höra. Ja. Bara dockor som är som uppblåsbara Barbara, då hade det Ja, jag tror mer på dem. Nej, det är inte dem. Men nu går vi... Nej, jag är inte klar. Kära kamrater. Jag skulle säga så här, det finns 2 stycken earworms på den här skivan. Det ena är Rock Soldier och det andra är Dolls. Så, alltså man måste lyssna in. Nu är in. jag färdig. Men Rock Soldiers behöver du inte lyssna in. Den är ju god och fin direkt. Ja, men den är ju en earworm. Det är en sån här som gräver sig in i hjärnan på det som du inte blir av med. Ja, den behöver ju inte gräva långt för den är ju direkt där inne. Dolls är ju, det som jag tyckte om Dolls, att det är någonting bra men jag vet inte vad. Och då är det kan vara det här som Daniel säger att det blir lite konstigt att jag har som Daniel samma anspelning. Eller då är det vi som är lite apiga, vi är lite gorillaaktiga, vi är DNA-t. Att vi ser det enkla, du ser det mer lite speciellt. Du är ju politiker så du ser... Det är väldigt sofistikerande. Ja, de andra perspektiven som inte vi har svårare att se. Så att det kan vara spännande. Men nu går vi på nästa låt. Folkdomstolen får avgöra det här. Det är vad jag stänger då. Den är spännande säger vi. Den är väldigt spännande. Nästa. Stranger in a Strange Land. Det är Frehley som har skrivit det. Och jag tycker att det är en Ace-dänga. Men den bjuder inget nytt. Det är som det brukar vara med Ace. Den fungerar. Och sen tycker jag det är lite roligt. Han har lagt in lite skratt lite här och var. Som kommer sen han skrattar. Och då vet jag inte om han skrattar för att han tror att han ska få pengar på kontot. Eller att han tycker att det är så jävla roligt att spela den. Men det är lite skratt här och där har jag hört. Och jag undrade först när jag började lyssna på det. Men fan är det som skrattar och så jaha, det är Ace själv som skrattar på skivan. Jag trodde om det var någon granne som började skratta åt vad jag lyssnade på idag. Så att det är en helt okej låt, men det är fortfarande ingenting som jag tycker är så wowigt. Och vi går till Daniel först här nu. Ja, jag vet ju vad Daniel tycker. Ja, men efter första sidan som jag tycker är jättebra så är andra sidan sån besvikelse för mig. Det här är väl den enda låten som jag tycker håller hyfsat. Som du säger, det känns ju som Ace. Sen kan jag tycka det här med skrattet är lite...
Ja, det kanske var nytt då, men annars kan jag ha in det överallt. Det skrattet, han tyckte det är så himla roligt. Så himla roligt är det ju inte. Det var ju kul han skrattade 79 på Tom Snyder show ordentligt. Då var det kul. Ja. Men man kan inte, first rule of comedy, du kan ju inte använda samma skämt om och om igen. Det blir inte så kul. Så jag tycker inte det där skrattet tillför så mycket. Men jag tycker låten i sig är ganska stark. Absolut starkast på andra sidan. Så att helt okej. Ja, det är en utav de starkare låtarna där. Det är det. Och Dolls 2 hittills tycker jag då. Efter den där. Så, ja, du är lite tveksam, men så tycker jag Daniel. Och så går vi till Bernt som kommer hylla den här över skyarna som vanligt. Jag törs fan inte säga någonting efter den där sågningen jag fick på Dolls. Vad har hänt nu då? Gillar du inte den Du här? måste ju vara lite försiktig här. Jag menar, Stranger in a Strange Land, det kan handla om sex. Jaha. Nya områden man upptäcker. Är det det du tänker? Precis. Ja, just det. Ja, det skulle kunna Ni vara. minns väl hur det var med Nothing to Lose? Den låten gick ju från att men den var ju lite kul till att handla den om te. Backdoor. Det kanske är en låt om... Där är det ju något på spåren. Ja. Det har vi tjatat om länge, Bernt. Så att jag passar mig för den. Den passar jag på. Ja, så har du inget omdöme om låten? Nej. Att du lyssnar på den? Nej, jag tror fan inte ha något omdöme utav den. Vad hade du tänkt att säga innan vi dissade dig totalt då? Vi börjar så lite... Om du skulle berätta det du tänkte säga så kan du ju berätta det du tänkte säga. Jag hade skrivit så här. Det här är en låt skriven av Ace Frehley. Och jag tycker att den här duger bra. Och den duger bra som en övergång sen till Fractured 2. Som vi kan prata om. Ja, men det var väl bra sagt. Ja, då tyckte vi rätt så lika där på den låten faktiskt allihopa. Det var väl Rock Soldier och Stranger in a Strange Land och Breakout vi har tyckt lika på. Sen har vi nog svävat lite åt olika håll där allihopa där. Men då kommer den här Fractured 2. Den är Vad tycker du om fantastisk. den? Jag säger det så är det klart. Men inte en utav de bättre Ace. Den är inte lika bra som Fractured Mirror, men den är i den klassen skulle jag säga. Ja. Jag kan ha den här på hur mycket som helst. Det jag skrev skön. Kan man skriva så, skön? Mysigt. Jag vet att män kan inte säga att någon annan män är mysig för det kan missuppfattas. Men den här låten, man kan säga det om man kan säga att om en låt att den låter mysig. Lite skön mysig så här stämning, men den är inte en utav hans bättre instrumentala kan jag inte säga. Men den är helt okej ändå. Men här är Daniel är inte impad. Nej, men det beror på lite vad man gillar. Jag vet inte, gillar ni instrumentala rocklåtar? Jag föredrar att ha liksom... Ja, det har aldrig varit en grej för mig. Alltså, jag gillar ju hellre att höra på ställ, liksom köra sköna vocals över en gitarrslinga. Så jag tror jag har ingen sån där instrumental låt som jag håller jättehögt faktiskt. Nej. Jag har Ska jag lyssna instrumentalt, då är det mer kanske sån här movie soundtrack som It's a long road från Rambo. Den är ju skitbra. Main title från Rambo är också skitbra. Eller John Dunbar theme från Dansa med vargar. Ja, har ni hört så... för då får du den softa feelingen. Ja. Men en elgitarr och elgitarrsolon, då vill jag ha sång. Men det är ju bara mina preferenser. Så att det är ju en okej låt i sig.
Och det är ju ett bra sätt tycker jag att avsluta skivan på med en instrumentallåt som är då en hommage till hans soloskiva från 78 där han hade första Fractured Mirror. Så det tycker jag var en snygg koppling dit, men det är ju ingen sån där låt som jag kör om och om igen. Då kör jag hellre Rambo soundtrack. It's a long road when you're on your own, and it hurts when they tear your dreams apart. And every new town just seems to bring you down, trying to find peace of mind can break your heart. It's a real war right outside your front door, I tell ya. Out where they'll kill ya, you could use a friend. Where the road ends, that's the place for me. Where I'm me in my own space, where I'm free, that's the place I wanna be. Har ni hört någon grupp som heter Le Broc? En svensk grupp, Le Broc. Nej. De släppte en singel här nyligen. De hyllar 80-tals melodirock med häftiga syntgrejer, en svensk grupp då. Och de släppte en låt som heter Star nyligen. Och den är väl, det är ingenting speciellt förrän den kommer till det slutpartiet på låten där de bara kör en gitarrslinga med beatet. Och gitarren, det är väl inte så att det är ett jättehäftigt spel på gitarren, men den instrumentala biten, den får igång mig på något sätt, för att det är någonting, det har kommit tillbaka till 80-talets gitarrgrejer, de här gitarrgubbarna som höll på och gned på sina gitarr, och den sätter igång mig, så att det vissa så instrumentala grejer tycker jag är häftigt. Så att jag lägger in en tagg här så att ni kan höra, och det är slutet på låten, för de har gjort vissa låtar, men den är lite poppig, lite Bernt-aktig om man säger så, i början av låten, och sen kommer den här instrumentala varianten på slutet, och den är riktigt häftig tycker jag. Eller så går du bara in och hör It's a long road från Rambo soundtrack instrumental. Då är det. Ja, men då är det filmmusik. Den är grym. Det är filmmusik då. Oj, den tar dig till andra platser om du lyssnar på den. Ja, men det gör ju vissa. Det är väl som Fracture 2 ska göra också. Du har ju min husgud när det gäller sånt. Det är ju fransmannen när det syntar. Jean-Michel Jarre. Ja. Vi Sätter du på hans den här Oxygen eller vad som helst och sätter på den och spelar den i Dolby-aktigt eller Atmos.
Du vet, tonerna bara flyger. Då låter det som du färdas i universum. Ja. Stjärnorna. Vad säger du, Bernt? Han släppte en ny skiva. Kanske man ska göra den spin. Jajamensan. Ja, det har han gjort. Han är riktigt häftig. Så att jag går igång. Och jag kan ju göra en shoutout här för Johan Kihlberg. Du så gillade filmmusik nu. Ja. Han har en sida på Spotify. Och de kallar sig för, nu ska vi se här, jag brukar få han på release-radarn. De heter Chilmi. Prosit. Han har ju en version utav... Så ser de ut. Ja. Han har en version utav Rymdimperiet slå tillbaka. Ja. Empire Strikes Back. Och du så gillar instrumental musik, gå och lyssna, för ibland släpper han, det är han och... Ja, då spelar de in låtar själva eller? Ja, de gör själva låtar. Jaha. Och han och så tror jag att det var 2 vänner till honom, de har gjort den här gruppen och de samarbetar ibland och ibland gör de själva, och väldigt skön stämning på många låtar. Det är sån här, jag tipsade honom faktiskt en gång att lägga ut de här på de här där man kan använda soundtrack i filmer. Epidemic Sound och allt de här som finns. Ja. Där man kan ladda ner, för att det är väldigt så mycket musik att du kan ha så här snygga landskapsvyer och så kommer den här sköna, lugna musiken. För att det är väldigt bra. Så att det är en shoutout till Johan Kihlbergs det. Så gå och lyssna på den där. Ja, jag ska kolla upp det. Ja, så jag lägger upp en grej på den här videon. Perfekt. Också på det. Så att det, när du ändå var inne på din... Att du gillade den biten. Och Rambo, den är helt bra. Det är ingen fel på den. Den är skitbra. Ja, så att det är klassiker. Men där stänger vi den här grejen. Och vi kan konstatera... Det blev mer än en halvtimme kan vi konstatera. Ja, det vart det som vanligt. Ja. Och det kan vi väl konstatera att den här skivan Ace Frehley gör comeback är vi ju väldigt positiva till i alla fall. Ja. Men den har ju liknande omdömen som Ace Frehleys skiva som kom ut i dagarna eller i veckorna, att vi tycker nästan att vissa låtar borde inte ha varit med, medan andra låtar tycker vi är bra. Så att det, men den har ju hänt mycket på tiden, tycker jag ändå. Den senaste plattan. Men den är inte åldrats så bra, tycker du, eller? Alltså, när jag köpte den här 87, då var jag jätteentusiastisk och tyckte att det var jättehäftigt. Idag är jag ju mer kräsen och plockar ut godbiten och sen låter vi vissa bitar ligga kvar där, och när Todd öppnar munnen så trycker jag på skip och så har vi löst det problemet. Så att det gjorde inte jag då. Det gjorde jag inte på den tiden. Och den tiden tyckte jag väl att det var spännande, för att det var ju mycket den musiken som gick, och jag har svårt för den musiken idag. När det finns 80-tals, slutet av 80-tal, jag tycker det är jättebra låtar. Det har jag inga problem med, men de här mediokra banden som fanns, det fanns så himla många. Ja, visst. Så att och man kan säga att vi kom vid fel tid. Det spelar ingen roll vilken tid ni hade kommit, så hade den aldrig slagit igenom egentligen. Så att vad kan vi konstatera, att det är en rekommendation. Vi rekommenderar den allihop i alla fall. Nej, jag vill säga så här. Om ni har era 80-talsminnen kvar av den här, ge tusan i den här plattan och ge tusan i nästa också. För att när ni väl lyfter på locket
in till den här lilla skivan så kommer era tankar och era känslor att förändras för alltid. Vill ni ha kvar 80-tals nostalgin i huvudet, ge tusan i plattan. Vill ni inte ha det, då ska ni lyssna. Mycket. Det är lite som den här filmen när du ska välja mellan 2 piller. Vad heter den? Det är Matrix. Pill. Matrix. Red pill. ta rätt pill liksom för att annat. Vill du veta sanningen? Ja, vill du veta Nej, sanningen? då tar jag sanningspillret och facear den här. Och ja, så det som jag tyckte Daniel summerade rätt så bra. Första sidan är en bra sida. Andra sidan kan vi nästan vara utan. Det kanske är lite för många låtar på den här. Vänta, det här känner jag igen. Det här är från filmen Amadeus. När kejsaren står och pratar om liksom vad det är som är fel med Mozarts musik. Och så säger han på engelska, märkligt nog, "Oh, it's too many notes. Get rid of some of the notes." Ja, det tycker jag sammanfattar alltihop. Har du sett Amadeus på senare tid? Håller den då? Törs man gå tillbaka och se den? För den har inte jag sett på 20 år. Ja, du kan se det. Kan man se den nu? Ja, du kan se det. Ja, ska Det är jag. precis som du då får kan vi ta se. fram den också. Där är en bra Dune ska filmtips ses här här. nu. Så att jag lägger ner den som en double feature. Okay. Ja. Ja, det se original. Nej. Ja. Nej. Gå inte titta på original Dune. Har du sett de här nya så blir du väldigt besviken och gå tillbaka till den gamla. Den senaste fick väl lite beröm. Marco, Dune. pratar du om Dune från 1984 utav David Lynch? Ja. Då kan jag säga så här att om du överhuvudtaget ska in i det träsket så finns det en förlängd version som Lynch tog bort sitt namn ifrån. Ja, det var ju Då tur det. blir det så här, aha. Ja. Lynch var ju väldigt spännande ett tag. Jag gillar den där som kom lite senare, Strange Highways från 97, när han var med i den här, han som mördade sin fru och spelade Baretta. Spelade en skums... Ni minns Baretta, detektiven. Ja. Han mördade ju sin fru och åkte dit för det. Han spelade ju en skitläskig roll i Strange Highways. Sen fattar man ju ingenting av filmen, men man har med sig den efteråt. Det är det som är så David Lynch. Du bär med dig filmen fast du inte har förstått något. Så jag gillar flera av hans filmer. Ja, bra grejer. Ska vi sluta och lägga ner nu det här avsnittet? Kommer lägga ner det? Ja. Ja, avsnittet. Det här avsnittet lägger vi ner. Om Dune. Vi slutar med Dune. Vi slutar det.